Är allt Timbros fel? Hur mår den svenska debatten? Paula Bieler har lämnat riksdagen. Det här är panelen. Torbjörn Hållö, du är LO-ekonom. Karin Svanborg Sjövall, du är vd på tankesmedjan Timbro. Och Erik Hörstadius, du är författare och journalist. Varmt välkomna alla tre, säger jag till er. Är borgerligheten styrd av olika särintressen och har det funnits en naivitet inför hur marknader egentligen fungerar? Håkan Boströms ledarartikel i Göteborgs-Posten har utlöst en intensiv debatt inom borgerligheten. I skottgluggen är framförallt tankesmedjan Timbro. Karin, det känns ju mest rimligt att du får den första frågan. Vad säger du om den här kritiken? Ja, alltså jag är ju ganska van vid att den här typen av artiklar kommer. Alltså Timbro har gjort skyldighet till i princip allt ont som har hänt sedan digerdöden i ungefär 40 år nu. Det som är nytt är väl att den här liksom projektionsytan brukar ju framförallt målas upp från vänster. Det är mer ovanligt att det kommer från höger. Och jag tycker så att det finns ett resonemang i botten som är giltigt, som har att göra med att politiken ofta är kortsiktig, att man tänker mer i termer av enskilda industrier, av avdrag, inte av generella termer. Och det är ju liksom en ingång som jag delar. Men han sparkar ju inte bara bredvid målet när han ger sig på Timbro, som är en tankesmedja som har till uttryckligt uppdrag att motverka just cronyism, utan han befinner sig i praktiken på liksom en helt annan planhalva. Du får nog förklara ordet cronyism. Vad är det? Cronyism handlar ju om att man så att säga skapar en miljö där olika kommersiella särintressen köpslår med politiken om särskilt gynnsamma villkor. Och vi grundade sig just därför att det fanns en medvetenhet inom näringslivet om att det var inte alltid liksom företagen själva var de allra bästa advokaterna för marknadsekonomi. Utan att det skulle finnas en autonom kraft som kunde bedriva en offensiv opinionsbildning just för goda generella villkor. Och det vill jag hävda att vi har gjort konsekvent under 40 års tid. Och därför så hade jag kanske också förväntat mig en artikel som var lite mer precis kring vem som anklagades, men kanske också lite mer fylld av belägg om man påstår i praktiken att vi har varit en korrumperande liksom, kraft. Det är ju en otroligt allvarlig anklagelse som jag inte tycker att han stärker alls i sin artikel. Vad säger LO? LO vet jag inte, men Torbjörn. jag tänker så här att Timbros verksamhet är ju bred. Och jag tror det finns uttryck för olika delar inom borgerligheten som kommer till sin uttryck inom ramen för Timbro. Men om man tänker sig den typ av ekonomisk liberalism som Annie Lööf och Fredrik Reinfeldt står för, så är den väldigt den under attack och oerhört tillbakatryckt. Det finns, och det tänker jag på i flera steg. Om man tittar på SNS, som är ju en näringslivsfinansierad forskningstankningsmedia, så har de ju i många år, ända sedan liksom, nästan i 10 års tid, gett ut material som i grund och botten ifrågasätter mycket av de här liberala ekonomiska reformer som genomförts de senaste årtiondena. Jag tänker på till exempel Hartmans utredning om konkurrens. Jag tänker på Riknes rapport som kom förra året om arbetskraftsinvandring. Jag tänker på skatterapport som kom för några par år sedan som handlar om att Sverige är ett undantag som har tagit bort olika typer av arvsskatt och förmögenhetsskatt och fastighetsskatt till exempel. Så att jag tror att det egentligen är mycket som har byggts på till att komma till den här konfrontationen, så att säga. Först liksom det intellektuella, forskningen, och sen så nu så i form av vad som hände i partiväsendet. Och jag skulle säga att valet 2018 var ju egentligen ett uttryck för det här vi ser nu. Nämligen att det var i princip bara ett enda parti som gick till val på mer liberala reformer. Det var Centerpartiet. Alla andra liksom gick ju till val i någon mening på någon typ av återhållsamhet, konservatism i någon mening. Så att jag tycker att detta var på väg att hända. Jag tror att januariavtalet, paradoxalt nog, är ju den ultimata segern för den här liksom liberala löfinriktningen. Men paradoxalt nog så innebar det att man frigjorde de andra partierna för Centerpartiet och vi fick den här öppna konflikten. Jag tror Karin vill komma in och säga något här. Alltså, det jag tycker är märkligast är att man beskriver varje försök till eftervård av en reform som att man har i praktiken sagt att reformen borde ha gjorts från allra första början. Och min tolkning egentligen av sinnesläget just nu, inte minst i den unga borgerligheten egentligen, inte alls marknadsliberalismens död utan tvärtom. Att det nu finns ett grundmurat självförtroende som kanske inte har funnits tidigare kring att man inte betraktar en reform som samma sak som en princip. Att man vill i en viss riktning, att man kan försvara till exempel att man inte har en arbetsmarknadsprövning inom arbetskraftsinvandringen, att man försvarar att människor faktiskt har möjlighet att göra val i välfärden. Det är ju ingenting som är i opposition mot att man också
liksom, att man skruvar på reformerna i takt med att verkligheten förändras. Och det tror jag i grund och botten är något bra, även om det finns delar av de här förslagen som jag själv inte gillar. Erik, vad tänker du? Man ska ju dela upp det här i två diskussioner. Den ena är Timbro, eftersom det nämns ju här, och du här Karin. Och jag vill nog hålla med. Alltså, det finns ju en väldigt brokig utgivning, och det är många. Alltså, de har gjort seminarier, bokutgivning och som tidningar och sådana saker som under lång tid har bejakat, skulle jag säga, ett väldigt öppet, nyfiket samtal. Det har kommit in liksom, socialdemokratiska röster i Timbro-sammanhang, konservativa, liberala och så vidare. Och samtidigt som Timbro haft ett uppdrag att förvalta marknadsekonomiska och frihetliga idéer. Så att i den meningen håller jag med om att Håkan Boström slår väldigt hårt. Men han tar ju också upp borgerlighetens kris mer generellt. Och där finns det ju mycket att ta i. Men om man ska bara nämna en sak är att de här liberaliseringarna och avmonopoliseringarna som började i en ideologisk diskussion på 70-80-talet och sen förverkligades på 90-talet. Då var man dålig på att i liberal anda, alltså man, en liberal ska ju kunna identifiera incitament. Och om man skattebetalarna ger ett skolföretag eller ett vårdföretag massa pengar så och sen så har man priset konstant, vilket faktiskt är noll för kunden här. Då måste någon annan kontrollera de här, att det inte slösas. Och så har vi sådana här selektionsproblem. Alltså vad säger att inte en vårdgivare eller skolföretag tar till sig de lättvårdade klienterna och de barn som är lätta att hantera i skolan. Och jag menar att borgerligheten har varit generellt dålig på att, så att säga, precis som socialdemokratin var dålig på att täta till hål i en alltför generös välfärdsstat, så har borgerligheten varit dålig på att identifiera incitamentstrukturen och vilka farligheter som uppstår när man inte har tydliga incitament och sanktioner. Det är en underlåtelsesynd då, kan man säga, som borgerligheten har haft. Sen så har man krokat arm med vänstern, identitetspolitisk och migrationspositivistisk vänster på ett lite konstigt sätt, där frihetliga människor i koppling till Timbro på andra ställen som tror att fri invandring är bra, men det måste kopplas till väldigt låga skatter och bidrag. Om man då krokar arm med folk som älskar en hög välfärdsstat, höga skatter och höga bidrag, som också står för en stark invandring, då har man så att säga, går in i den här frågan med helt olika premisser och låtsas att man är vänner då, i en allians mot det som man kallar för mörka krafter. Och där har det lite intellektuellt ohederligt, tycker jag. Så att borgerligheten har, det finns mycket att ta tag i. Vill du replikera, Karin? Ja, jag vet inte om jag känner igen bilden av att Timbro skulle ha krokat arm med några goda vänstermänniskor. Timbro har varit en stat för väldigt stark migrationspositivism. Och man har inte varit så här jättenoga med att säga att om det kombineras med en stark välfärdsstat så finns det pullfaktorer. Det tycker jag är falskt. Jag tycker vi har varit oerhört konsekventa i att säga att man just, det blir väldigt svårt att kombinera stor invandring utan att göra stora bidragsreformer. Alltså, vi har varit tokkonsekventa på den frågan. Det här är någonting som vi tillskriver som jag inte känner igen mig i. Ja, men vi rör oss lite. Borgerligheten, Timbro, ja, jag kanske var lite... Ja, och det är ett generellt problem med den här artikeln. Är just att man använder sig av en massa olika synonymer. Man skiljer inte på enskilda företag, på enskilda branschorganisationer, på Svenskt Näringsliv, på Timbro och på borgerligheten. Och det gör att den här artikeln blir ju väldigt effektiv därför att alla kan känna sig träffade. Jag är uppenbarligen en av dem, även om vi nu är apostroferade. Men det blir också ganska ohederligt. Men avslutningsvis, apropå bilden av liksom tokliberalismen och nu ska vi vrida tillbaka klockan. Alltså ärligt talat, vi har haft 10 år av i princip inga strukturreformer överhuvudtaget under en högkonjunktur. När vi nu är på väg in i ett läge där det hade behövts mer än någonsin tidigare. Att då vilja göra gällande att liksom Sveriges största problem är att vi har haft mycket frimodiga reformer är bisarrt. Enligt min mening. Det har ju varit en total statism. Ligger det någonting i kritiken då att borgerligheten har varit slapp att granska sitt eget reformverk utifrån till exempel hur det läcker ut pengar eller man då ska bygga nya Karolinska sjukhuset efter nya modeller och sånt. Att man har utförsäljning av allmännytta, man säljer skolor på 90-talet till inventarievärdet på möblerna, Tibbleskolan i Täby till exempel. Ja, absolut. Och att man, och där är det, nu ska jag inte prata om Timbro, verkligen inte, utan, men borgerligheten generellt har väl varit lite överoptimistisk här om hur det här ska funka. Eftervården av många portalreformer har varit usel. Ja.
Och därför så skulle jag mena att det har varit viktigt att exempelvis Timbro har kritiserat Nya Karolinska innan det blev en folksport. Har beskrivit välfärdsmarknaderna som kvasimarknader. Jag har personligen kritiserat just avknoppningar till underpris. Mm. Inte för att det är mot privatiseringar, det är det inte. Utan därför att det är en förmögenhetsöverföring till en enskild privatperson. Nu ska vi ge Timbro klart godkänt och borgerligheten minus. Nu får vi runda av veckans första ämne och gå vidare till veckans andra ämne. Vad är acceptabelt att säga i offentligheten och finns det dubbla måttstockar för vad som klassas som hat? I en ledare skriver Ivar Arpi om hoten mot honom och menar att samma personer som sägs vilja minska polariseringen inte tvekar att polarisera om måltavlan är den rätta. På Kvartal skriver Jörgen Wittfeldt att självutnämnda väktarråd som vill hålla rent i debatten agerar kontraproduktivt genom att stämpla legitima frågeställningar som oanständiga. Då frågar jag dig, Erik, hur mår den svenska debatten? Ja, men ganska dåligt i den meningen att det är många som drar sig undan debatten. Det finns ju både då, alltså förtroendevalda som mals ner av en ibland alltså vidrig, så att säga, ett vidrigt klimat när man kommer med något förslag och så hatas det på. Och sen många debattörer, intellektuella, publicister och sådär. Och det här hårda språket är ju, det är ett problem. Å andra sidan så är det lite svårt att se en väg ut ur det. Eftersom man har lättare att tycka illa om någon på det här när man sitter liksom i telefon eller dator eller när man träffar den live. Jag tror att det är liksom omöjligt att komma ifrån den mänskliga mekanismen. Jag tror också att ett sätt att, så att säga, möjligen förbättra är att förklara lite mer skillnad mellan till exempel hat och hot. Nu blandas det samman på ett sätt. Det är klart att Alexander Bard ska få reagera väldigt hårt när Peter Wolodarski vill slänga ut honom från TV4, vilket Peter Wolodarski i stort sett skrev i en artikel. Alltså, ungefär belägga Alexander Bard med yrkesförbud för att han har debatterat med Gustav Kasselstrand. Och då svarar Alexander Bard på samma sätt som Hanif Bali superhårt mot då det de uppfattar som någon slags vänsterliberaler eller vänster och så. Och hårt språk, handskarna av, det är inte alltid fel. Men problematiskt, ja, det är det, men det är svårt att komma ur. Men jag tror vi ska särskilja hot och hat bättre än vi har gjort tidigare. Vad säger Karin? Alltså, det är väl ett av många tecken på att ett konsensusland som Sverige har väldigt svårt att hantera den här polariseringen. Vi har, till skillnad från sig Frankrike eller många andra länder, väldigt lite av en tradition av att tycka olika. Eller att befinna oss i miljöer, exempelvis som sociala medier, där människor tycker väldigt olika. Och jag menar, jag har ju fått rätt mycket skit både från höger till vänster, så jag kan inte riktigt känna igen mig i bilden att det här skulle vara ett större problem på ena den andra kanten. Däremot kan man ju se att det är ett språkbruk som blir allt mer brutaliserat. Men jag tänker på Pajamola på Tiden som beskriver liberalismen som en cancer som ska utrotas. Alltså, det blir ju allt mustigare, får man säga. Och man kanske inte ska bli så förvånad över att det är många som är intresserade av att ge sig in i den offentliga debatten som kanske inte tycker att det är så givande i en slutända när man försöker komma med sakliga argument och man, så fort man möter en meningsmotståndare, möts av en paj i ansiktet. Eller att man kliver av den offentliga debatten. Ja, och det är ju ganska vanligt. Det tycker jag har sett jättetydligt även med personer som vi försöker rekrytera för att skriva saker eller vara med i våra debatter och sådär. Att man kan kanske tänka sig att skriva någonting. Man vill inte gärna försvara det för att man är orolig för hur man kommer att bli bemött. Vad tänker du, Torbjörn? Jag har faktiskt exakt samma spaning som Karin. Att jag tror att Sverige är lite speciellt. Det handlar lite grann om storleken på Sverige. Liksom vi är liksom för litet för den här pluralismen, men ändå liksom för stort för att tvingas till att ta in röster från andra länder. Jag tror att jag misstänker att samma åsiktskoder inte riktigt finns, till exempel i Danmark eller Norge eller länder som är något mindre. Och detta gäller ju, och det som händer, precis som Karin beskriver, att det är liksom en uppfattning skapas. Alltså migrationsfrågan är ju naturligtvis det ultimata exemplet. Och sen så kommer någon som pekar på utmaningar och problemen, och Ivar var väl en av dem. Och får då liksom blir då utpekad som och brunstämplad på ett sätt som är helt oacceptabelt. Men det är inte bara en migrationsfråga, det gäller ju andra frågor också. Vi hade de här konstigheterna kring Thomas Quick och
och några dolda minnen eller vad det heter. Och vi har de här stackars barnen som tvingades låtsas att vara sjuka. Så vi har många sådana exempel liksom, där alla springer åt samma håll och så står det någon vid sidan och säger men här, kan det verkligen vara så? Och så slår pendeln åt andra hållet och sen plötsligt är det den tidigare normen plötsligt den som alla andra ska kritisera. Och det är närmast med parodi. Men utöver detta så tror jag det finns en annan spaning som kanske går vidare till det som Erik pratade om, nämligen hur vi pratar på nätet. Jag har lite förhoppning, det är nämligen att jag tycker mig ana att de som är yngre, och vi pratar kanske nittalister och yngre, har en bättre ton på nätet än vi som är äldre. Därför att de har liksom aldrig, vi är uppvuxna med att man pratar på ett sätt vid på restaurang eller på krogen med varandra, och ett annat sätt i offentligheten. De har aldrig gjort en åtskillnad, för allt har varit offentligt. Alltså man har alltid kommunicerat offentligt och har därmed liksom inte lagt till sig med de konstiga sakerna. Man pratar på ett sätt här och ett annat sätt där. Jag tycker mig ana det. Alltså de värsta påhoppen som jag själv stöter på, jag är ganska förskonad för sånt, men det är faktiskt från äldre män som har tonläge som är helt oacceptabelt. Det är bra att det har ju uppmärksammats mycket, den här klassiska, just lite halvgamla mannen som kanske på fredags, när han tar fredagskrogen, öser på hat mot feminister eller miljöpartister eller någonting sånt där. Och det är bra att man uppmärksammar. Men någonting som Ivar Arp har tagit upp, och jag är helt med på hans verklighetsbeskrivning, att när det gäller människor med en röst i offentligheten, alltså välkända journalister och författare och ja, kulturelit och sådana här saker, de kan ge, om de tillhör vänstern så har de inga som helst problem att tokhata på debattörer som Ivar Arp och som kallas då rasist och andra saker. Så att när det gäller etablerade samhällsaktörer, där tycker jag vänstern bär en större skuld än högern till att höja tonläget på ett dåligt sätt i offentliga samtalet. Det här är inte alls lika vanligt att högerdebattörer, förutom Hanif Bali och Alexander Bard möjligen, är så där hårda tillbaka. Så det är en obalans där. Och varför tror du att det är så? Jag tror att dels tror jag vänster har känt sig tillbakaträngd utifrån att det inte gått så bra med till exempel invandring som man trodde. Men vänstern har alltid känt sig moraliskt överlägsen. Alltså, vänsterhjältar, det är typ Robin Hood och Jesus och sådana saker. Man tar från rika ger till de fattiga. Vad är högern bra på? Jo, producera välstånd och möjligen skapa låglöneyrken i fattiga länder. Det är inte lika man får inte en helgongloria på samma sätt. Så att, alltså, vänstern har haft de moraliska kommandohöjderna och dessutom mer verbalt vassa företrädare. Själv de flesta kulturmänniskor är vänster. Så de har språk i sin makt också. Och nu börjar högern liksom slå tillbaka. Först slog så att säga SD-männen tillbaka, anonyma SD-män. Nu börjar då Alexander Bard, Hanif Bali och andra slå tillbaka även som alltså utifrån en offentlig position. Så att det här tonläget börjar jämnas ut när det gäller de offentliga debattörerna. I min spaning. Karin? Jag tror att ett skäl till att den här polariseringen ser ut som den gör, inte minst bland mer etablerade företrädare, handlar ju också om att det finns ju, alltså den offentliga debatten präglas ju väldigt mycket av revanschism. Alltså det är ju en grupp människor som har varit extremt hårt ansatta, inte minst i migrationsfrågan tidigare, som nu när vindarna har vänt, plötsligt har vinden i ryggen istället och som nu ger tillbaka med samma mynt. Och i ett litet land så blir många av de här konflikterna också väldigt personbetonade, vilket gör det liksom extra slaskigt för att man ses. Det är ett ganska litet kotteri. Men i grund och botten är jag nog ändå mer optimistisk än vad jag är pessimistisk. Därför att precis som du så tror jag att det kommer en ny generation som är mer bekväma med de här verktygen. Och det faktum att vi inte har samma stor väst på oss eller tvångströja som vi hade tidigare kring att alla behövde tycka precis samma sak. Att det börjar spricka upp nu, det är ju ett sundhetstecken mer än ett problem. Jag måste replikera lite grann på Erik. Alltså jag tycker att det i sig tycker ett problem att liksom prata så vänster i största allmänhet på det sättet. För att, man måste liksom peka ut de enskilda personerna. De enskilda personerna måste ta ansvar för sitt beteende. Och jag kan vara öppen och säga att jag tycker att det finns liksom enskilda öar där ett sånt beteende har pågått. Aftonbladets kultur är ett bra exempel. Senast igår så kom Martin Agård och skrev en helt fruktansvärd, alltså helt vedervärdig krönika om friandet av Sofia Hermansson. Och som att det finns ett antal liksom öar där ett tonläget
De är ganska stora, om vi tar kring MeToo, så alltså stora Facebookgrupper och liknande som drevs av väldigt, väldigt kända liksom, kvinnor, alltså författare och så. Va? Och det var ett hat på män som var fullständigt liksom, bortom allting. Och dessutom män som var oskyldigt utpekade för diverse sexbrott. Och, man tog inte hänsyn till om de ens var skyldiga eller inte, och så bara vräkt ut citat. Så att det, jag tyckte att den här ön är lite större än du påstår om vänstern. Men jag håller med, vänster är en diffus term, jag visste. Men när jag lyssnar på dig, Karin, och dig, Torben, då är ni ändå försiktigt optimistiska om framtiden. Vad tänker du, Erik? Kommer tonen, eller vad ska man kalla det, debattklimatet bli bättre? Jag tror det är klart att de unga som har växt upp i det här, de kommer ha bättre liksom, bordskick kring det här, det tror jag. Det kommer ta ett tag. Så det finns hopp om framtiden? Nej. Ja, med de försiktigt optimistiska orden så får vi avrunda det här ämnet och gå vidare till veckans sista ämne. I tisdags kom nyheten att Paula Bjäller lämnar riksdagen och alla sina politiska uppdrag. Bjäller pekades ut som en av de troligaste kandidaterna att efterträda Jimmy Åkesson. Frågan är, vad händer nu? Ja, Erik, vad händer nu? Alltså det här, just det här utifrån perspektivet ersätta Jimmy Åkesson, han sitter väl 30 år till, va? Så att ur den synvinkeln är det inte så dramatiskt. Men jag tror att Paula Bieler har varit en väldigt viktig företrädare för Sverigedemokraterna utifrån att de är ju mycket, mycket mer populära hos män än hos kvinnor. Så att varje kvinna de förlorar, det är verkligen en förlust. Hon i mina ögon en väldigt bra politiker. Jag förstår vad hon säger, hon har ett sympatiskt sätt. Hon verkar intresserad av andras åsikter också. Hon har också, om jag förstått saken rätt, judiskt påbrå. Och det finns ju vissa då som säger att Sverigedemokraterna egentligen är antisemiter. Nu håller de mest på att kritisera muslimer och så. Va? Men egentligen är de antisemiter också. Och den anklagelsen är ju svårare att föra fram om det finns judiska företrädare för Sverigedemokraterna. Och så är hon ju högutbildad och Sverigedemokraterna kallar man ibland då för liksom, man säger att deras väljare är outbildade och de är lite tölpaktiga och så. Så att det skadar deras image. Men det handlar inte om vem som tar över eftersom Jimmy sitter länge till. Vad säger Karin? Jag är inte alls så säker på att Jimmy Åkesson kommer sitta i 30 år till. Jag tror att det kommer att vara ett tronskifte inom överskådlig tid. Men jag blev inte jätteförvånad över det här. Därför att åtminstone om man liksom följer de som kan partiet bättre än vad jag kan, så har ju Henrik Winge, deras nuvarande gruppledare, varit den som har varit utpekad under en ganska lång tid som den, så att säga, som kronprinsen. Paula Bieler har ju varit jätteviktig för deras liksom, etablissemangsresa, eller man ska säga normaliseringsresa, just som en företrädare som har funkat i media, som har kunnat ta svåra frågor utan att göra bort sig, har liksom varit stabil. Samtidigt så har ju hon, inte minst det senaste året, också helt uppenbart inte varit överens med partiet om hur långt de ska gå i den här normaliseringsprocessen. Hon var kritisk till att de ändrade ståndpunkt kring abortfrågan, exempelvis. Så det här är väl möjligen ytterligare ett tecken på liksom den här skinnömsandet som partiet har ägnat sig åt. Att man är verkligen på väg in i en ny fas nu. Torbjörn? Jag tycker också att hon har gett ett bra intryck i media. Men jag tycker att det sättet hon slutar på är ju lite löjets skimmer. Att, liksom att bli upprörd över att man inte får åka på bröllopsresan när man är vald riksdagsledamot tycker jag är väldigt märkligt. Men i sak så tror jag inte det spelar så jättestor roll. För jag tror inte att det är vem som är partiledare för SD som är det som avgör. Utan jag tror det som avgör är helt enkelt deras politiska position. Och de har en fantastisk politisk position. Därför att de är starka i de frågorna som nu är viktiga. De har positioner och uppfattningar som delas av väldigt stora grupper bland väljarna. Och det är det som kommer avgöra deras stöd och där ligger de bra till. Något som jag tycker är intressant är att utifrån vad som kan uppstå om några år, det är om Sverigedemokraterna flyttar sig in mot mitten, även i de här värderingsfrågorna om abort till exempel, så kan det ju uppstå ett utrymme för ett mer alltså, tydligt konservativt parti som dessutom kopplat till en väldigt stark invandringskritik. Och då är Sverigedemokraterna plötsligt inte det parti som man identifierar som mest höger, utan då finns det någonting så att säga till höger om Sverigedemokraterna, vilket ytterligare kommer normalisera Sverigedemokraterna i många människors ögon. För då kan man så att säga, svårt att säga att de är djävulen om det finns några till höger om djävulen, för då är ju de djävulen. Så att den här normaliseringsprocessen som vi kallar det nu, den kommer kunna öppna nischer till höger om dem, tror jag.
Vad tror du, Karin? Du är skeptisk? Nej, jag tror inte det heller faktiskt. Skälet till att man har dumpat många av de här värdekonservativa positionerna bygger ju på att det finns ett sånt fruktansvärt svagt stöd för detta i svensk politik. Jag tror att Sverigedemokraterna på ett sätt har gjort lite motsvarande analys som kanske Moderaterna gjorde under Reinfeldt, lustigt nog. Nämligen att risken för att någonting skulle uppstå till höger är så pass liten att man har liksom utrymme att bredda sig. Så man ska aldrig säga aldrig, det har hänt mycket konstigt i opinionen tidigare. Men jag har ärligt talat svårt att se att ett sådär liksom ultrakonservativt parti på allvar skulle kunna liksom hota eller ens egentligen slå sig in. Liksom. Men om man ger sig ut på nätet så man ser otroligt många kritiska röster alltså under längre tid inom då nationalkonservativa, liksom med både debattörer och vanliga väljare. Att man tycker att Sverigedemokraterna säljer ut sig. Och det finns ju en balanspunkt där det uppstår den här nischen. Vi får ju se. I Danmark så har det hänt. Det var två sådana partier som lade sig till höger om Danske Folkeparti. Då. Men det var ju ett läge när Danske Folkeparti hade haft ett rejält inflytande på politiken under flera år. Och dessutom så har man en mycket lägre spärr i Danmark. Så att jag ser inte framför mig att man i närtid kommer att växa där på den sidan. Nej. Och det här med nu slänga mer ut en allmän fundering. Vad ska Sverigedemokraterna göra förutom att till exempel modernisera sin syn på abort? Men för att få in kvinnor på höga positioner. Dels handlar det om att få in alltså, fler kvinnor som röstar på partiet. Där har man i och för sig skördat framgångar på sistone. Men de är ju, helt klart vill de ju ha starka kvinnliga företrädare också. Och så man kan undra om det här bunkagänget som styr från att om det finns något så att säga, avfrånstötande i det. Att man inte känner att man riktigt kommer in där för att de fyras gäng styr. Vi ska ju säga också att hon stänger inte dörren till politiken. Hon har ju sagt att nu ska hon studera vidare matematik och så vidare. Så att det kan ju bli en comeback. Vi får väl se vad som händer. Stort tack för att ni har varit med oss och tack för att ni har tittat.